våningar på 16, han får fyra. Nummer tre. Låt det få komma in. Den behöver inte se. Komma in. Kom in. Ja, det sämsta jag har sett. Fan, men. Lunde. Han hör inte dit. Det är lugnt. Han hör inte dit. Assis Alimi, 1-1 efter 45 minuter. Vad har du för åsikt om matchen? Märker att Värmen gör ju sitt i det här. Jag tycker att vi har långt kvar ifrån vad vi visade mot IFK sist. Jag tycker det är lite trögt i passningsspelet. Vi är lite rör inte på oss lika mycket om samma rörlighet. Och därav att vi bjuder på första målet också. Det är just när vi har pratat om ständigt att vi tappar bollen centralt, vilket vi gör och bjuder på det. Men det är bra ändå att killarna försöker liksom, vi pratar om även fast det går tungt så kan vi inte fortsätta kämpa. Och då jobbar de nu och genom. Och i slutet får vi in ett mål. Och det talar ju mycket för att det ut i tisdags. Vi behöver kämpa in mål, vi får ingenting gratis. Nej, ni får absolut ingenting gratis. Hur uppfattar du situationen här, två gula? Jag vet faktiskt inte, jag är inte så inne i det. Jag hör från coachsidan, mina ledare på sidan, de säger att han har fått två gula innan. Och han fick spela vidare helt enkelt. Ja, jag får lita på domarna och de gör väl ett beslut här efter. Men vi har, även vi har några tveksamma så att det såg ju sist. Det är för dem att bedöma, vi kan inte göra så mycket. Ja. Tack så mycket. Tack. City kunde kvittera. Så ska vi få den reprisen här. Och då var det slarvig Säffle som gjorde att till slut Chan med Misoglu med lite hjälp av stolpar och motståndare till slut fick in den där bollen. Sen har vi ju matchens, ja det blev ju inte matchens snyggaste, det kommer lite senare, men Adnan Shiraks 2-1 mål var det inget fel på, Johan. Nej, ruggigt snyggt alltså. En klockren träff ner mot stolproten och sen ska vi se om vi hittar de andra målen här. Det var blivit på stycken här mot slutet. Titta på det här. Det kan vara den. Det var det absolut inte. Titta på den här istället. Vi kan konstatera att det är svårt att hitta alla målen. Ja, det var, han inte märker något riktigt. Här ser vi då Memichoglos 4-1 i alla fall. Det här är ju väldigt fint Chan med Misoglu. Och han skulle ju bli tvåmålsskytt i den här matchen. Det var riktigt pärla han får på. Man kan väl kalla det för pärla här. Först passningen ut mot Misoglu. Som gör sådär, Johan. Och ja, ett av säsongens vackraste mål så här långt får man väl säga. Så är det. Hade man inte självförtroende innan matchen så tycker jag att man förtjänar att... vad säger man? Och nu har man det. Nu har man lite självtroende.